Tjena, välkommen allvänner. Idag tar vi en Juta från Oppegårds bryggeri. Deras senaste release. Jag vet inte, kan det vara en vecka sen kanske? Jag vet inte, vi kör den och vi släpper den. Det är inga konstigheter. 8%, den Deepa. 29,90, 30 pix, det vill säga. Det är... Om jag har förstått det rätt så är det en uppföljare på deras... Ja, vilken var det då? Var det Ugon? Ugon var det. Jag tror inte det är Botan. Eller var det Botan? Ugon, Ugon eller Botan. Med, det här är mer med Ugon. Ugon eller... Ja, du har ju druckit. Jag har inte gjort det. Nej, jag har inte gjort det. Ugon eller Botan. Ja, jag vet inte. Det är en uppföljare i alla fall. Ursäkta, jag fick en bjärv i halsen. Vi häller upp. Tycker du om den? Jag ska försöka ta en bild. Det är lite mörkt, men den färgen. Gud vad, där är det mörkt. Men färgen på den här. Herre jävla fucking gud. Det här är ölporr. Visuell ölporr. Den kan fortfarande smaka bajs, men visuellt är det ren ölporr. Alltså den där bilden, den är superbra. Punkt slut. Så är det bara. Hoppa kort tjuta. Jag ska dofta först. Bra humle, men känner jag inte lite sprit? Nej. Gör jag inte det? Just sprit var det inte. Väldigt fruktigt. Och humligt. Vad fan, vi kör. Hej! Och äs. Yes. Den där är ju väl balanserad. Jävlar! Så gör du nu, Hanna. Jag vet inte att ni ska vara med. Den här är väldigt... Det är ingen smakssensation som bara... Åh jävlar, med den här balansen. Åh, mejden. Den är god. Den är god, den är jättegod. Jag var i Jönköping 2 gånger igår. Alltså, det kostar 30 spänn eller under 30 spänn? 29,90. Ja. Så att lite under 30. Ja, 8%. 8% och den dippa. Så bra. Maskinelen kanske gör det. Ska vi läsa? Ska vi läsa om den här då? Detta är ett smakrikt, fylligt öl med låg bäska. Inte så låg bäska, va? Nej. Bra bäska. Den är inte liksom tjusmisk, slicksmyg, West Coast bäskan, men den är bäsk. Så att inte så låg, men ja. Stor arom med smak av tropisk frukt, vilket är korrekt. Riktigt humlad med amerikansk humle. Stämmer bra, för den är precis som det ska vara. Ölet är ofiltrerad med viss förfällning. Förekommer. Juta Deepa är en uppföljning på Botan Deepa som var en tillfällig produkt i april månad. Namnet Juta kommer från en by med samma namn över berget från Ingvalls Bänning. Den byn fick sitt namn i förhållande till en grannby, Hjälkarbyn. Och om jag sitter här och tittar på någon annan än inkameran så är det för att fusklappen är där. Så det behöver ni inte vara oroliga för. Jag fuskar. Inga problem. Jag kan inte där utan till. Det är så jag jobbar. Normal. Från och med den 1 augusti kommer Juta Deepa att finnas i tillfälligt småskaligt lokalt spårsystem. I det lokala systemet på Systembolaget. Ja, ursäkta, jag är dum i huvudet. Vilket innebär att den finns i några butiker i Dalarna. Men går att beställa i övriga landet. Maltsorter, pilsnermalt, ljuskaramellmalt, puffade havreflingar. Hur puffar man en havreflinga? Berätta det för mig.
och puffat vete. Hur puffar man? Hur puffar man? Jag vet inte. Humlesorter, Mosaic, Citra och Kashmir. Humlar och mat, bolaget säger, humlar och mat smak med liten sötma och tydlig beska, inslag av ananas, passionsfrukt, ljusbröd, apelsinblommor. Hur smakar en apelsinblomma? Och citronmarmelad. What the fuck? Ja, ja. Den är god, förvisso. Men allt det där var ju lite sådär kokain. Och hur puffar man grejerna? Berätta för mig, jag vet inte. Man är det så man puffar? Not. Ja, den är väldigt välbalanserad. Tycker det finns en bränna. Jag ska inte säga bränna, men den tonen kan komma om den står, det tror jag. Därför blir det inte en full, men vi är lätt över 4. Antalpsnittet ligger på 4.02. Rate beer för 4 ratings, så det håller jag käften om. 4.02. Bra. Hamnar jag på en 4? Ja, det är på fitt håret. Ja, men det gör jag. Vi kan inte gnälla på den. Och vad kostade den? 30 spänn. 30 spänn. Det är sjukt prisvärt. Nu har jag tänkt färg. Ja, 30 spänn. Det är 30 spänn. Men det är inte 4 för en hunka. Det var... Vad heter han? Henrys hopp... Hopp... Vad heter den? Ja, Serenada. Ja, vad heter den? Hopp... Ja, den var 25. Den var 25 för vem? Ja, 4 för en hunka. Nej. Jo, jag tycker. Den andra var en IPA. Det här är, ja, där. Det här är mer en... Det är en nejpa. Det är en nejpa. Vilka nejper har vi att jobba med då? Vilka är bättre för 30 spänn? Nej. Ja, Mothershipen kanske, men... You need it. Kom nu, gubben. Men det är inte så här. Den är ju rundare. Den här är mycket fruktigare. Ja. Den här är bättre än Mothership. Ja. Mothership gav vi 5. Gjorde vi. Nej, under 30 kronor, 8%. Den var lite svagare. Nej, det är 8% också ju. Och nej, du kommer jobba in mig på en bra poäng här. Jag drack ju den här när jag var så jättevarm och törstig och gott. Jag gav den 5. 4,5 tänkte jag först, men sen gav jag den 5. Och jag hittade ingenting i alla fall. Det var bara jättegott. Det är gott med den jävla jagaren framför ett klippgräs. Man tar den så här för 29 kronor. Fattar man någon annan då? Nej, den är inte lika fräsch. Den är tyngre. Den här är mer... Har du mobilen? Vad kostar en Fata Morgana? Men det är typ samma. Det är 2 spänn, det är 32 va? Ja. Visst fan kostar Fata Morgana 32? Den här är så fruktig så att det här är Fata Morgana klass. Om någon hade ställt fram den här till mig och visat den här färgen och sagt: det här är en Fata Morgana. Jag hade 36, inte sagt 36,90. 37 spänn för 36,90. 37 spänn. 37 för en Fata Morgana. Mm. Omnipol och Fata Morgana som är lite av en vattendelare. Mm. Vet du, vi har just snackat upp mitt betyg och pris och allting till en 29,90. Jag orkar inte. Mirakel. Vad får du? Ingenting. Får du en bättre nejpa för 30 spänn? Nej. Vilken? Nej, ingen. Vilken? Ingen. Det är bättre än hejsan, fan. Ja. Åh, fan. Är inte många då? Alltså, att jag ser så här CP-skadad och efterbliven ut, det är för att jag försöker övertyga mig själv om att det inte... Vilken nejpa är bättre för 30 spänn?
Inga. Vilken nejpa är bättre för 30 spänn? Ja, kanske Ugon är lika bra. Ja, men den har, ja, men den, har just, den, ja. Den har ju utgått. Ja, just det. Den har ju den är bättre än botan. Ugott gott. Ja, den är bättre än botan. Kuken. Simple as that. Man måste väga in priset. Man måste väga in priset. Okej. Okay. Men då gör jag det. Då har jag väl övertygat mig själv här. Så är det bara. Tack! Om ni på löpar jag säga. Det verkar ju stämma sådär. Oppigårds fucking levererar. Jota. 30 spänn. Du får inte en bättre New England. Jag kan inte... Jag vet inte. Hit me. Berätta för mig vilken som är bättre för 30 kronor. Vilken New England IPA är bättre än den här för 30 kronor? Informera mig om det. Jag kan inte hitta någon idag. Visserligen druckit en eller två öl innan. Men jag kan inte... Jag gör inte det. Det får bli en femma. Tack, Oppigårds.